Jag vet att jag såg dig på stan igår. Du log och du tog min hand. Men sedan så var du försvunnen igen. Sen mötte jag dig i min dröm. Du är min sagoprins i min sagoprins. Agneta heter hon, Agneta Fällskog. Hon jobbar på en bilfirma här. Jaha, så. Så jag börjar ringa runt till alla bilfirmor i Jönköping. Och det finns en hel del. Och frågar, har ni någon som heter Agneta Fällskog? Och så kommer jag, sitter hon i växeln på ena stället. Så säger jag, ja det är jag som är Agneta. Så jag, hejsan, så jag är lite gärna från Stockholm. Plonk. Nej, jag trodde inte att det var han som ringde. Det var ju världens höjdare för mig. Att Lil Gerard ringde mig, en 17-åring, i Jönköping. Jag fick ringa upp igen. Ja, hejsan, det är Lil Gerard. Är det du som är Agneta Fälska? Ja. Nej, det är nog skoj det här. Sånt. Jag tänkte, kanske är någon som plojar eller... Så jag trodde absolut inte att det var sant. Och då sa han det, då gör vi så här att då ringer du upp mig istället då. Gör det, för jag vill göra en skiva med dig. Och det lurade han på. Så gick det 30 minuter ungefär, så... Du har telefon, så. Då öppnade jag en sån. Vem talar jag med, så? Ja, det är Little Gerard. Alltså, är det det verkligen, så? Då sa jag, den där låten som ligger på banden, vem låter det? Ja, det är min egen, så. Det är nu jäkligt bra, så. Det var den här, nu först förstår jag. Som det var, att jag sitter på ett grammofonbolag i Stockholm och jag vill gärna göra ett försök med det, alltså. Så jag pratade med Waldorf. Jag sa att vi måste försöka fixa till bakgrund, spela in, och gjorde det på Philipshuset med stråkar och hela biten. När allt var klart ringde jag ner till Agneta, så sa jag att kan du komma upp den och den dagen. Jag kom upp med sin farsa då, och då hade jag fixat en fotograf till studion, va. Det är ett av mina bästa minnen, så är det när min far och jag kommer ner på Philipshuset, ner för trapporna där, och man hör att det sitter en stråkensemble där nere och lägger på stråka på ens låt. Det är det roligaste, tror jag, som jag har varit med om, alltså musikaliskt. Exakt så som jag hade tänkt och hoppats på var det. Exakt fångat så som jag ville ha det. Utav mycket, tycker jag, Sven-Olof Waldorfs förtjänst. Och Lil Gerard då. Hon hade långt, blont hår och lite sådär. Visste inte om hon skulle ta vägen någonstans. Så hon knallade upp där och rapade iväg båda låtarna. Och så sa att det är något som fattar sig. Och kan du inte lägga på en andra stämma? Hon kan väl, så hon bara så här. Direkt, alltså. Jag hade bara väldigt lätt för det. Jag har alltid hört stämmor. Och på tredje plats, dagens framgångsrikaste nykomling och tillika en svensk toppdebutant. Hej och grattis, Agneta. Tack så hemskt mycket. Det var på skoj. Det var jättekul. 17 år och rakt in på tredje plats, det är väl, ja, jag behöver inte fråga om det är din största framgång hittills. Det är det, faktiskt. Kommer det fler skivor nu efter det här? Det kommer det, jag har redan spelat in en till. Och den heter? Utan dig. Tack och lycka till i fortsättningen. Ja, tack ska du ha. Tack. Hej. Hej. Hej.